Nu lämnar vi fälten. Det vi står på brinner och svärtar huden som bär. Utan den kommer vi inte dit vi ska, bara dit vi måste. Ingen ska tro att vi vill dit, men utan rede flyr oss inte den starka elden. Säg inte om oss att vi ville dit vi måste. Vilt önskade vi oss en helt annan färd. Men det är inte bara jag som bygger hus över mitt hus. Sköljer händerna. Det är mina. Sköljer händerna i kallt vatten. Det är mina. Mina händer som delar vattnet. Och ögonen skissar sin färg i spegeln, som är de två uttjänta pennstift. Tid som skugga av dig. Ett oräkneligt antal skuggor hos dig. Ett oräkneligt antal skuggor som väntar. Föreställningens kraft är någon starkare än jag som lever av mig. Är också en förutsägelse, ett språk. Svar på tal. Vems tal? Ur ett ogudaktigt hem kommer någon, bunden vid något olevt. Inga tydligt givna riter, förklaringar. Skapade, men inte självvalda. Riterna, schackbräden, kontrollton. Inregistrerar genom något som är jag. Inregistrerar innebörder i ting, tanke, tal som blir jag. Som mjukt järn som rinner ner i formar och stelnar i oåtkomlig sömn. Hon leker ännu. Tunga och sömnalstrande lekar om rum och människors rymlighet i det rum där hon har sina ting och människor och deras handslag med varandra, med eller utan henne. Hon kan leka. Måndagen är blå med bruna ramar. Tisdagen är gulvit. Onsdagen är brun och grön. Torsdagen är svartblå. Fredagen är vattenblå med röda stjärnor. Lördagen är blodröd och tung. Söndagen är en polkagris. Linjerade dygn i förhållande till en kraft uppifrån och underifrån som för att påla fast sig. Att låta magnetism slå en pil. En klyvning till det tillåtet synliga och osynliga som är vid dofter av mjuka äpplen i en okänd trädgård. Ur ett ogudaktigt hem kommer någon, bunden vid något olevt. Jordklot av utsägelser. I varje läte, ting och åtbörd ett tvång, en rit. Förbindelser, tillhörigheter. En systematiserad skräck. Tron på ett rutinens lugn. Om den så är ett hönsnät kring ens hem. Beläte. Ur ditt stenansikte tyckte sig människor höra sina liv och följde efter in i de stelgrå ögonen. Och de skar sig i de hårda hålorna. Nu. En stol kan leva på en människas bekostnad utan att hon sökt den. Pressandet av en kropp utan flyktchans mot en natts husvägg, där hemmen är obesökta, då människor dör för något efter dem, människor långt borta.
och kroppen som pressar sig mot väggen tillhör sällan den som lever den. Stenar föll med vattenfallen och kvar i oupphörlig rörelse levde de oräkneliga våta punkterna i det stora vattnet. Du såg allt stå stilla och allt aldrig stanna. Och de två rösterna höll om varandra som ville de behöva den andra.